Sen makasını diyet paranı. I wonder if they put up a new floor indicator. Nope. No floor indicator at all. This one is still the same.
Vänta, vänta, vänta! Hälsa i korgen först. Jag kan gå in. Vänta, vänta, tryck inte på knappen. Vänta, den går ju ut nu i augusti. Oh. Det funkar fortfarande inte. Sätta funkar. Men B är redan trasig, helt otroligt. Längsta levlingstiden ever. Hej då!